Tack. Mm. Då ska vi välkomna vad som de flesta betraktar som vår nya superminister. Så här skriver exempelvis Expressen i sin ledare idag. Regeringen har fått en integrationsminister. Socialdemokraterna har fått en kronprinsessa. Fridolin och Kaplan har fått en överrock. Det är många olika titlar här. God morgon, Ylva Johansson. God morgon. Ja, hur reagerar du på de här titlarna? Det bryr jag mig inte så mycket om. Överrockar har vi inte i regeringen. Mm. Vilken är din nya funktion då? Det är hårt arbetande. Men vad det handlar om är ju att vi står i en situation där det inte bara handlar om integration, utan att Sverige växer nu väldigt fort. Befolkningen ökar snabbare än vi någonsin har varit med om. Och det här ställer ju Sverige inför stora utmaningar. De här utmaningarna handskas man med ute i kommunerna. Där samarbetar man för att lösa problemen. Nu måste vi visa och säkerställa att regeringen också snabbare än vanligt kan samarbeta och få ihop de nödvändiga besluten som krävs för att vi ska klara det på ett bra sätt och så att vi bygger Sverige starkt. Och jag är väldigt angelägen om att de snabba beslut vi också måste ta nu på sikt ska leda till att också få mindre segregation, ett samhälle som håller ihop bättre än det gör idag. Snabba beslut, det handlar om skola, det handlar om bostäder, det handlar om mottagande för de som är här och arbeta inte minst. Det är en grannlaga uppgift. Känner du dig trygg i att det finns ett svar på de här stora frågorna? Ja, det gör jag. Ja, men det är ju så här att man måste ju vara lite pragmatisk, man måste vara lite uppfinningsrik och man måste ha nära dialog med de som är där ute. Och nu till exempel så genomför vi 17 regionala konferenser där vi träffar alla kommunerna tillsammans med alla de statliga myndigheter som är involverade. Och det är jag som ansvarar för de konferenserna där vi gemensamt diskuterar vad behöver göras för att det här ska fungera på riktigt. För att ta ett exempel som är det, va? Om vi tar ensamkommande tonåringar. Det har kommit 35 000 förra året. Vi har aldrig någonsin varit med om ett sånt. Systemet är egentligen byggt för ungefär 1 000. Så det här är en jätteutmaning. Och då är det socialtjänsten, barn- och ungdomsvården som är hårt ansatt. Det behövs fler boendeplatser till de ensamkommande tonåringarna. Många av dem mår dåligt, behöver kanske sjukvården. Många av dem behöver något vettigt att göra, till exempel idrottsrörelsen. Alla ska gå i skolan, många i gymnasiet trots att man kanske inte har skolbakgrund tidigare. Alltså det är väldigt många delar, Migrationsverket som jobbar med till exempel åldersbedömningar. Så det är väldigt många delar som måste fungera tillsammans. Och då kan man inte säga så här, vi kan inte göra det för vi väntar på att de inte klarar med den biten. Och det är där jag kommer in, att säkerställa att liksom alla de bitarna som måste bli på en gång. Det blir du mäktigast i regeringen nu, med andra ord? Nej, men jag kommer att jobba hårt. Ja, jag tänker, vad har du för egenskaper, tror du? Som gör, alltså det är ett enormt arbete som väntar. Vilka egenskaper har du som gör dig lämpad för det här, tror du? Jag har regerat. Det här är min fjärde regering. Jag vet en del om hur man regerar. Jag har haft ansvar för flera olika departement. Jag kan många frågor. Men du kände dig hyfsat trosvis i att det här kommer, att det finns lösningar. Men tittar man till exempel på bostadspolitiken så redan innan de här stora flyktingströmmarna så pratade man om i runda slängar 250 000 bostäder inom en femårsperiod, mer eller mindre. Nu 21 700 läste jag kommer hit och har fått permanent uppehållstillstånd, måste ha bostäder. Över 40 000 till förväntar ni kommer ordna eget boende, men det är ju egentligen 60 000 till. 310 000 nya bostäder, alltså. Ja, det hade problem här, redan innan. Precis, vi hade problem redan innan. Vi tog ju över regeringsmakten när det fanns en bostadsskuld. Ja, alltså mycket som inte hade byggts under många års tid. Så det är klart att det här är en jätteutmaning. Men det är ju så med utmaningar. De är till för att hanteras. Alltså det är ju det man har en regering till. Man kan ju inte säga så här, åh gud vad det här verkar svårt, nu ger vi upp. Alltså, så, det har man ingen nytta av, utan det handlar om att ta sig an de frågorna. Och det gör man ju nu till kommunerna. Alltså bostadsbyggandet ökar ju. Men det är också så att man tar både kortsiktigt beslut om så kallade modulbostäder som kanske bara ska stå i 10-15 år och att vi får igång det långsiktiga byggande och att regeringen satsar mer pengar än man någonsin på 20 år för att också stimulera bostadsbyggande. Hur ser du på balansen mellan det liksom mer vetenskapligt beprövade, framgångsrika i det när det gäller alla de här områdena och det som måste ske akut liksom, och som man kanske faktiskt inte vet om det kommer fungera? Man måste göra båda delarna och det jag menar också är viktigt här att man vissa saker måste göras akut, men man får inte vara så akut att man gör någonting som är långsiktigt dåligt. För att jag tror att
att nästan alla i Sverige tycker att det här med segregation är ett stort problem. Vi vill ha ett samhälle som håller ihop. Mm. De värderingar som håller ihop Sverige är viktigare än någonsin, att vi också kan bevara och utveckla de värderingarna. Och jag tror att de här frågorna måste finnas parallellt med att man löser de akuta frågorna här och nu. Och det blir också min uppgift, kan man säga, att hålla ihop det här till att det också på lite sikt leder till att Sverige blir starkare och att sammanhållningen faktiskt kan öka i Sverige, för det tror jag. Vi önskar dig lycka i detta tunga och svåra arbete. Tack. Mm.